jag pratade lite grann och mässade lite grann med Börje innan han gick bort. Mm. Och sen så hörde jag att en önskan han hade var att du skulle jojka på hans begravning. Mm. Eller på hans liksom sammankomst. Hans absolut närmsta liksom. Ja. Det var helt magiskt. Det var faktiskt det finaste jag har fått göra. Starkaste jag har fått göra också. Jag kände ju aldrig Börje personligen. Men han var ju en del av samiska folket. Så att när jag fick den här förfrågan, det var väldigt berörande. Det var som att han ville ha hjälp på något sätt och bli fri genom min jojk. Det är väldigt stort tycker jag. Jag hörde liksom, och då får jag dit och så gjorde jag den här jojken för honom. Och det var som att allting stod still liksom. Och precis när han, när jojken började och tona ut och... Då visste jag att nu är han där. Nu mår han bra igen. Så hela momentet var ju helt som... Det var som jag var med honom hela vägen upp. Det är det som är med jojkar. Att jag hamnar i en annan dimension. Vilken grej alltså. Ja, det var jättefint. Otroligt fint. Ja, det är ju när människor lämnar jordelivet. Det är alltid tufft. När en ängel far upp mot himlen. Och när man får vara med också och dela den känslan och förvara i dens energi som ska bli fri. Det går nog inte att beskriva riktigt hur det känns. Varmt, varmt, varmt välkommen till Framgångspodden Jon Henrik Fjällgren! Tack så mycket, tack. Det är otroligt kul att du har tagit dig tid att komma hit. En sån maxad vecka också som detta. Ja, men det är klart. Jag tycker alltid är intressant och fint att få prata lite djupare om sitt liv faktiskt. Mm. Ja, men det är jätteroligt faktiskt. Jag har ju försökt att få med dig ganska länge. Så är det så? Det är kul att du äntligen är här, Jon. Det har jag inte haft någon aning om faktiskt. Men roligt att du säger det. Nu är jag här. Nu är du här. Mm. Och så här, det som jag också var, jag kollade ju på Stjärnorna på slottet och tyckte att det var väldigt kul att när man ser en person som du som är så, ja men berör så otroligt många personer som liksom får folk att kanske första gången i sina liv känna känslor på en nivå som är något annat än vad de själva tänkte på. Och sen så ser man dig då, när du ska välja någonting man ska göra på den här dagen, så väljer du boxning, som är egentligen, det är totalt helt annorlunda i gemene mans ögon gentemot, du satt ju inte och skrev dikter med dem. Nej. Du skrattis, nu ska vi slå på varandra. Ja, jag ville väl typ rota fram liksom den här inre styrkan allihop, för att alla har en fighter inom sig. Men alla vet väl inte om det. Så det är väl det jag ville få fram lite grann. Men också den stora delen av mitt liv. Och som har räddat mig flera gånger. Så då valde jag bok. Det var som en självklarhet bara. Jag vet inte. Ska förklara på annat sätt. Och så jag har ju också hållit på med kampsport. Och det var ju som att... det var någonting... Den pusselbit som föll på plats som jag inte ens visste att jag sökte efter. Första gången så blev jag så här trygg i mig själv när jag kände att jag bemästrade kampsporten. Och så jag blev så här, det var som att jag bara gått med axlarna upp hela tiden och sen bara så kunde luta mig tillbaka och känna första gången i mitt liv nästan ett lugn. Ja, jag förstår det. För det blir ju en, man tränar upp självkänslan och självförtroendet något enormt. Och sen blir man också, har jag märkt, man blir en människa som är trygg och prata. Man blir tryggare att prata med andra människor. Ja, i alla fall. Stämmer alltså. Och sen har jag känt också att gemenskapen blir också starkare för mig när jag möter andra människor som kanske har tragiska bakgrunder och så vidare. Det är som att jag kan kommunicera med dem på ett annat sätt än om jag inte hade... För det första gått igenom det jag har gått igenom, men också kampsportens del.
För många av de här som man möter som har levt det tufft och så vidare, de har ju använt den här aggressionen på fel sätt och kanske varit väldigt utagerande och gjort dumma saker och sådär. Och så kommer jag och pratar om kampsport och så får jag dem att liksom, varför börjar du inte med kampsport istället liksom? Och då har jag fått många som har gjort det. Och det är då de har börjat vuxit. Det är då de börjar ta tag i liksom det psykiska. De kommer in i kampsportslokalen. De är så här stor och tuff. Och det första som händer är att de hoppar in i ringen. Och liksom, åh, det är ingen som kan ta mig och så vidare. Så får de så himla mycket stryk. Eller de, ja, de liksom, fast på ett professionellt sätt. Och då blir det mer att okej, jag ger mig. Jag ger mig. Då märker man att den här individen som kom in, det är bara ett sorgset barn inombords som egentligen behöver bekräftelse på att jag behöver hjälp ur den här situationen. Och det är så häftigt att se från då de kommer in i boxningslokalen tills de kommer ut. Och då menar jag vad de har sen tränat i kanske ett år. Hur de har vuxit är helt magiskt. Och det är så här, det är så här en otrolig respekt också som jag ibland har blivit så här förvånad över. Jag vet att det var, jag tränade ju på Allstars gym med Alexander Gustafsson och Illir och nej men, så här väldigt duktiga MMA-fighters. Och då vet jag att det var någon av dem, jag kommer inte ihåg vem, men för rolighetens skull kan vi ta Alexander Gustafsson, det var han eller någon, som hade slagit på mig, alltså ordentligt på den sparringen. Och sen kom jag in i duschen och då stod jag där med min handduk och då var det någon som kom för, råkade slå in armbågen jättelöst i min höft. Alltså det var så löst att jag flyttade inte på mig. Och då så var det samma person som hade slagit på mig. Ursäkta, ursäkta, är det lugnt? Förlåt så mycket. Och jag bara, ja. Det är verkligen så här en sån fantastisk respekt också i det. Ja, det blir det. Det blir det. Och när man börjar förstå kampsporten och boxningen, då vet man att de här grabbarna som tränar boxning och eller kampsport i övrigt, oftast är det väldigt snälla människor som är boxare och som är kampsportare i övrigt som hållit på några år. Men det är ju människor också som har varit kanske på ett ställe i livet som har varit väldigt tufft i början. Som kan, kan du inte berätta när du liksom hittade kampsporten och hur du testade på det första gången och vad det sen gjorde med dig? Ja, det var ju väldigt tidigt. Jag började se väldigt mycket såna här Jet Li-filmer och jag vet inte allt jag såg. Det var mycket såna här kampsportsfilmer. Och började träna lite själv på vägpinnar som stod efter vägen. Vägpinnar? Ja, såna här reflexpinnar som gjorde så att man hittade vägen ifall det var snöstorm. Och sen så tränade jag på träden och så gjorde jag min egen säck och så vidare. Jag vet inte hur gammal jag var då. Och sen så hittade jag judon. Det var en tränare där som tyvärr har gått bort för några år sedan. Och han tränade upp mig i judo. Och jag kom väldigt långt. Stort sett nästan svart bälte i det. Wow. Och där, sen när han dog, då var det som att då stannade det också. Så då var det uppehåll ett tag med kampsporten. Jag körde väl på min egna, ja, lite själv då. Och sen så hittade jag thaiboxning, för min kusin är, han var svensk mästare i thaiboxning, så han är jätteduktig. Så att därifrån så var jag inspirerad av att köra med thaiboxning. Och sen därifrån gick jag till MMA. Och sen kommer jag ihåg, när jag hade kört MMA ett tag, så gick jag in till en annan lokal, för jag hörde liksom det smäll. Och så frågade jag liksom, vad är det de kör där inne liksom? Då sa han, nu är det boxning där inne. Så gick jag in där och då mötte jag en tränare. Han är helt fantastisk, han heter Sven. Och jag var lite rädd för honom faktiskt. Han såg lite aggressiv ut när jag kom in. Och han bara, vad vill du då liksom? Han var väl så här rak på sak. Och sen så blev det att jag började. Och han var på mig väldigt mycket. Och det älskar jag att han var. För att det är det som fick mig att bli så pass duktig som jag blev också. Och han visste liksom att den här killen har och mycket att ge. Han har mycket inom sig och sådär. Helt riktigt. Och då, det är väl där som min karriär började, just i boxning.
Och hur var det sen då när du kände att du blev bra på det då? Vad för hål täppte du in? Oj. Jag vet, alltså det, för det första så lärde jag känna väldigt många vänner där på boxningsklubben som jag tränade med. Och sen så jag växte ju psykiskt något enormt, och självförtroendet växte också, och jag varit mer trygg på något sätt. Jag hamnade som, det var som en familj för mig, den där boxningsklubben. Och han då, Sven, han är ju rätt gammal idag, så att när vi ändå pratade om det, var lite roligt, för att min agent ringde till honom för bara några månader sedan, och för min agent vill att jag ska göra en comeback, nämligen i boxning. För att han har sett när jag boxas och så att han har ju tyckt att, men herregud, det här är ju liksom du, ett andra du liksom. Det är så svårt att se ibland på mig, för att jag är ju väldigt mjuk och god, det är jag verkligen, men den här delen av mig är ju också stor. Så han kontaktade Sven och nämnde mig då, och Sven bara, han hade talang, och han ska, borde liksom göra en comeback, och han ville faktiskt ta sig an mig igen och träna upp mig igen liksom. Och det var väldigt fint, för han har typ lagt av, för att han är ju rätt gammal idag. Så det var en ära. Så vi får se om jag kommer tillbaks. Men du saknar det i alla fall? Jag saknar det väldigt mycket. Väldigt mycket. Ja. Ja. Och hur hjälpte du din liksom, du pratar mycket om att ditt mående har ju gått upp och ner under åren. Mm. Du har ju, som vi säkerligen kommer att prata om sen också, har du inte haft den lättaste starten i livet heller, men hur har träningen och boxningen hjälpt dig när du har mått dåligt? Det är ju som det är, att jag har ju börjat och efter, och det har hänt så mycket i mitt liv, men det jag kan säga är väl att träningen har gjort att jag självmant har också börjat sökt vägar efter förlåtelse och trygghet och godhet, kärlek, och sökt alla former av stöd och hjälp. Och sen när jag började valt bort människor, jag gjorde det under en tid som jag varit mer vaken, kan man säga, och började se vilka som utnyttjade mig, tyckte liksom, vilka som var mina riktiga vänner, om man säger så. Och då var det lättare faktiskt att sätta stopp och ta avstånd liksom. Man fick mer så här, nej, jag är mer värd än så liksom. Så det har nog hjälpt mig väldigt mycket, som jag inte kan svara på. Mm. Just specifika saker. Utnyttja dig? Hur då? Nej, men att liksom att jag kanske har vänner kan ju komma och gå, så är det ju. Och kanske att man hade mycket pengar, då var man bra för det, till exempel. Eller om man kanske, ska vi ta något mer exempel, de fanns för mig när de behövde det, men när jag själv behövde det, då var det som att de försvann. Jag försöker förklara det på det sättet. Och sen fanns det de som var väldigt elaka också under mitt liv när jag var yngre då. Och det var lite som att jag tillät dem på något vis. Och det har väl med en skam att göra kanske. Jag vill inte gå in rakt på sak vad det handlar om, men ibland är det som att jag blev så van att bli den som var mobbad och så retad och så vidare, så att det skulle vara konstigt om jag inte var det någon dag. Det låter jättekonstigt. Mm. Det blev som ett litet man satte sig i en situation där man visste att man varit utsatt för någonting. Nästan självskadebeteende. Ja, precis. Det ordet jag inte hittade. Självskadebeteende. Ja. Det är nästan som en sån här destruktiv relation till sina mobbare liksom. Plågande. Ja. Men sen det var väl också egentligen, jag ville ju vara med en del. Alltså vara med och umgås och leka och allt vad det var den tiden. Så då, om det var någon mobbare, här är ett exempel hur jag kunde göra det. Till exempel om det var ett gäng då, och så spelade de bandy eller hockey eller vad de nu gjorde, så ville jag gärna vara med, även fast jag visste att de hade mobbat mig. Och då
kanske jag fick vara med. Men det ena, eller det ledde ju till oftast att det utvecklades till en situation där jag vart mobbad. Så att det var ju som att jag gick in i situationen, fast jag visste att här kommer jag bli mobbad om en stund. Det är jättekonstigt att förklara. För jag, ungdomar och barn, de vill ju liksom vara med. Man vill ju inte leka ensam. Så att oavsett om de hade varit dum den dagen, så var det till slut att jag struntade i det, utan huvudsakligen får vara med nästa dag. Även fast de har varit dum liksom. Så jag hamnar ju i situationer som är väldigt komplex, konstig. Liksom. Mm. Ja, det är så himla stökigt det där, och det är så extremt mycket. Det blir bara värre och värre. Jag var ju väldigt duktig på hockey. Om jag får säga det själv, och spelade mycket hockey. Och jag kommer ihåg när vi i vårat lag vann en match. Då gjorde jag mål, och de ropade ju liksom att det var bra och så här. Och då tog jag om hjälmen och var ju liksom, skulle ropa ut att jag liksom fick mål och sådär. Och då var det någon som ropade akta dig till mig. Så här jättehögt. Och innan jag visste ord av så fick jag en bandy, eller hockeyklubba i tinningen här. Va? Precis, i bakifrån då. Och då var det ju en i motståndarlaget. Och motståndarlaget, där var ju några av dem som var med i skolan också. Så att där är ju en typisk grej som kunde hända. Att det utvecklades till något helt annat. Från att det var en rolig hockeymatch, till slut så blev det en form av avundsjuka, tror jag. En reta sig väl. Så det kommer jag ihåg, att det snurrade och jag såg glitter och det gjorde fruktansvärt ont. Gjorde det. Har du något liksom ärr kvar eller någonting? Eller? Nej, inga ärr så. Nej. Men minnet, det är väl det som är det största ärret. Ja. Så hockeyn slutade jag med stort sett då. Gjorde jag. Så det var mycket som har hänt. Men kan du inte bara så att man hänger med här som lyssnare och så. För att du har ju verkligen en uppväxt som ytterst få har. Du är uppväxt i Colombia. Mm. Ja, eller uppväxt är väl inte. Jag föddes inte i Colombia. Föddes, ja. Ja. Så jag kom till Sverige när jag var 12 månader. Till en samisk familj. Och ja, jag hade väl en väldigt, det är så svårt att berätta om min uppväxt, för att det hänt så himla mycket saker. Men jag minns otroligt mycket från det jag var väldigt, väldigt liten, och det är intressant. För nu när jag har en egen dotter till exempel, då märker jag på min dotter idag, hon är två år, och hon berättar ju saker. Så att det är helt otroligt vad hon minns och det som har hänt under dagen och förra dagen. Och jag ser mig otroligt mycket mig själv igen. Och det gör ju ännu Ella, mer. Ja, Ella. Och då ser jag ju direkt liksom att det är inte konstigt att jag minns så mycket. När här ser jag ju vad mycket Ella minns liksom. Så det är fascinerande. Men i alla fall, ja, åter till ämnet, så kom jag till Sverige då. Nu är jag 12 månader och ja, jag har varit väldigt tidigt få veta att jag var väldigt annorlunda och sådär. Och så vidare. Så det finns ju mycket om det. Om man vill gå in rakt i det, så finns det mycket att berätta om det. Liksom, hur det var. Du skulle väl kunna göra det, för att det här är ändå en stor del. Och som jag också tycker att nu också med den här tiden som är, så är det någonting som det är mer folk nu än någonsin som, jag tror att det är 1,2 miljoner som käkar antidepressiva i Sverige. Mm. Folk mår sämre än någonsin. Nu är det här liksom näthatet också med att integrationen i Sverige, många känner sig utanför. Det finns så många olika sätt som gör att världen känns också lite hemskare nu. Mm. Ja, men det gör den. Jag har ju varit väldigt medveten sedan jag var liten, vad som komma skall. Det här kommer ju låta som någon jäkla, det är, jag har så svårt att prata om de här delarna, för att det har väldigt mycket med andlighet att göra. Och andligheten har ju varit bort,
borttryckt också väldigt mycket. Varit som att det ska vara något hokus pokus och allt det här, men för mig har det alltid varit en verklighet. Så att ända sedan jag var barn så har jag fått veta och sett lite grann hur det kommer utveckla sig i världen och så vidare. Och det är skrämmande för mig. Så jag tror, eller jag vet, att mycket av det som jag har varit med om, det har skapat mig till den jag är idag, men det har också gett mig enormt mycket erfarenheter till att hjälpa människor, men också föra fram budskap om bland annat psykisk ohälsa, andlighet, musikens kraft, klimat, natur och land och mark, hur vi tar hand om det, och hur makten styr våran värld. Så att det finns många ämnen. Det finns otroligt många. Ja, så jag har just valt de här senaste åren har jag valt att fokusera på psykisk ohälsa väldigt mycket. Det är för att det är det som kommer bli ett växande problem, och det är precis det har blivit. Att, som du säger, att det är många som mår dåligt och har mått dåligt. Och det bottnar sig i massor av olika saker. Gör det. Och det är också mycket det att accepteras att faktiskt må dåligt. För det var inte så accepterat när jag var liten till exempel. Så det ligger väl nog en skam i det, tror jag. Fortfarande. Att många inte vågar söka hjälp. Många kanske inte klarar att prata om saker och ting som sitter väldigt djupt inne. Och just specifikt när det gäller kanske män, för många män är ju väldigt att de ska vara hård och inte vara så känslig liksom. Men vad är det som säger att de inte får vara det egentligen? Och det har ju lett också till enormt mycket självmord runt om. Mm. Och speciellt i Sameland så är det väldigt många män, men också tjejer som har tagit liv av sig. Och där ser man återigen att det är ett stort problem som har vuxit ännu mer. Och det är skrämmande. Och jag försöker bidra till att man ska prata mer om det och så vidare. Medan jag själv kanske behöver egentligen också hjälp av och till med mitt liksom. Det är många som undrar liksom hur fan håller du ihop egentligen? Mm. Hur mår du nu då? Nej, men jag mår bra, gör jag. Relativt bra i alla fall. Och jag är ju i sånt stadium där jag känner liksom jag vill göra allt jag kan för att göra ett avtryck i världen, och men också kunna ge av mig själv med det jag kan, för jag ser ju livet som att det är nu det handlar om. Man vet ju aldrig när livet tar slut liksom. Och det tänker man oftast inte på, att det kan ju ta slut när som helst. Har inte du börjat tänka på det mer också sen du blev pappa? Jag har ju verkligen. En 4,5-åring och en 1,5-åring, och du har en 2-åring, så precis emellan här. Och det känns som att man lever sitt liv, och sen så rättvärd blir man pappa eller förälder. Bara bam. Mm. Och då någonstans så händer någonting. Att man börjar, jag börjar tänka på döden mycket, mycket mer. Från att jag har tänkt en stor del av mitt liv att jag varit odödlig. Någonstans från 20, när testosteronnivåerna är på topp. Och att allt annat framåt, en 30-åring är en gammal pensionär i ens egna ögon. Och man liksom, man har hela livet framför sig, så bara har man kommit till insikt att nu har jag hoppat upp ett steg i kedjan. Mm. Nu är det en annan som kommer under. Och man börjar tänka, jag börjar tänka på min egen barndom mer. Hur var det när jag var i den här åldern? Ja, vad som skedde mig? Mm. Kan du berätta lite grann dina tankar om det här liksom? Ja, det var ju helt magiskt när jag fick Ella. Det var ju helt fantastiskt var det. Och det fick ju livet att ta en helt annan väg och riktning. Och man känner mer att nu
har jag ju en liten tjej och verkligen kämpar för. Och jag håller på att försöka liksom bana väg för henne så att hon ska få så trygg miljö och liv att växa upp i. Och om jag får säga det rakt ut så känns den här världen väldigt orolig att växa upp i idag. Mm. Och det är där jag känner att det är alldeles för mycket oroligheter på sociala medier och på skolor och i arbetslivet och i världen i övrigt. Så det krävs att man måste verkligen gå samman och höja rösten och försöka få den här förändringen och inte lita på allting som skrivs och som sägs överallt på varenda tv-kanal. Så att där känner jag bara att man måste börja se att vi är människor och det är vårt ansvar att ta hand om det här. Vi kan inte förlita oss på att någon annan gör, utan vi måste göra det gemensamt. Så jag tror att allting handlar egentligen om att förstå, prata, kärlek och respekt. Och för det här, det finns egentligen ingenting positivt med ondska. Det finns nog ingenting som är positivt med det. Och det, nej, jag tror ganska stensäkert att vi måste agera och börja och forska lite själv och hjälpas åt. Hur tror du världen ser ut om 10 år då, om det går fel som det ser ut i min känsla att göra nu i alla fall? Tio år. Vad har blivit mer av, eller vad kommer vara svårare? Det kommer att om vi inte agerar så kommer det inte finnas så mycket värld om 10 år. Utan det här handlar om någonting väldigt viktigt just nu som händer. Men alla vet inte om det. Men det är väldigt mycket som kämpar just nu för att få ljus över världen och ljus energi. För att det är så himla mycket som sker som är fel. Som vi måste ta tag i och ta hand om. Och jag kan inte säga för mycket om det här för min egen skull, utan jag vill mer bara upplysa om att man måste ta och börja och kanske forska lite grann om vad som händer runt om i världen. Och så är det något som jag tyckte var fantastiskt faktiskt. Det var när jag pratade lite grann och mässade lite grann med Börje innan han gick bort. Och sen så hörde jag att en önskan han hade var att du skulle jojka på hans begravning. Eller på hans liksom sammankomst. Hans absolut närmsta liksom. Ja. Det var helt magiskt. Det var faktiskt det finaste jag har fått göra. Starkaste jag har fått göra också. Jag kände ju aldrig Börje personligen, men han var ju en del av samiska folket. Så att när jag fick den här förfrågan, det var väldigt berörande. Det var som att han ville ha hjälp på något sätt och bli fri genom min jojk. Det är väldigt stort tycker jag. Jag hörde liksom, och då får jag dit och så gjorde jag den här jojken för honom. Och det var som att allting stod still liksom. Och precis när jojken började och tona ut, och då visste jag att nu är han där. Nu mår han bra igen. Så hela momentet var ju helt som, det var som jag var med honom hela vägen upp. Det är det som är med jojkar, att jag hamnar i en annan dimension. Vilken grej alltså. Ja, det var jättefint. Otroligt fint. Ja, det är ju när människor lämnar jordelivet, det är alltid tufft när en ängel far upp mot himlen. Och när man får vara med också och dela den känslan och förvara i dens energi som ska bli fri. Det går nog inte att beskriva riktigt hur det känns.
Ja, det är något helt magiskt alltså. Det blir verkligen så här, en av de absolut vackraste låtarna som jag har hört, alltså någonsin, som jag har i min lista så här, som på låtar som jag, när man kanske lägger in någon på den här listan per år, det är ju Daniels Joik. Mm. Och den, jag visste inte faktiskt att det var, tills jag såg när du hörde om, när du berättade om det, att det fanns, för jag bara tyckte att den är så vacker, så fin, utan att veta meningen om den. Men sen så fick jag reda på meningen och då blev den någonstans ännu starkare. Men det var nästan som att meningen inte ens behövdes, för att jag hörde det nästan bara av att lyssna på den, fast inte ens förstår den. Nej, nej, visst. Nej, alltså min Joik i övrigt, det är väl som att den är inte riktigt härifrån, om man ska förklara det så. Den har en annan, lite andra dimensioner än vad man kanske är van vid att höra på en vanlig musiklåt. Det här är mer, vad svårt att förklara. Men när jag jojkar, då är jag inte riktigt här, som jag är i fysisk form. Och det är väl det jag tror folk känner, att de är inte riktigt här. Nej. I själen när de hör jojken. Och då blir de lite förvirrad. För jag menar, många är ju van att det ska vara på det här sättet, det ska låta på det här sättet. Sen när det kommer någonting som kanske hjärtat är ovant vid och örat är ovant vid, och då hör man den här vibrationen när jag jojkar, då tror jag att man blir nästan lite skärrad, men också kanske rädd. Man kan till och med känna frustration och bli irriterad, och man kan gråta och man kan skratta. För det öppnar ju alla de här känsloregistren i, för det är ju en frekvens som den håller på med i hjärtat, vet du. Mm. Så då touchar den ju alla möjliga hjärtchakran, och då kan det bli så att man blir förvirrad. Vad är det som händer med mig? Varför gråter jag? Det är ju också så sjukt spännande, för att det är också någonting som jag börjat liksom sätta mig in mer och mer. Oändligheten, energier, svarta hål, maskhål. Mm. Att man kan gå in på ett ställe som är liksom 100 miljarder ljusår, och sen på några sekunder kommer ut på ett annat ställe. Och det här är verklighet. Det här är så det fungerar här ovanför. Och det är samma sak med det du pratar om nu. Att din jojk, det är ju frekvenser. Det finns ju frekvenser inte ens vi kan höra. Det finns ju massa olika register, massa olika saker. Saker som våran hjärna inte ens kan förstå. Och det kan vara där du är inne och touchar på någonting som väldigt få gör. Som du har haft en förmåga. Och det här som också, det här har jag inte sagt till så många. Det är de närmsta som vet om det här. Men när jag var i musikstudios ibland och ska spela in nya låtar till exempel. Det hände faktiskt här idag också. Då har det tendens att det blir teknikstrul när jag jojkar. Varje gång i datorn eller i mixerbordet. Och då sitter ljudteknikern och säger, men vad är det för fel? Det blir aldrig så här fel. Och det har hänt väldigt ofta. Så jag brukar säga till dem att, nej, men du leker med frekvenser som inte kanske är menat just för den här tekniken idag. Och då bara, det är inte alla som förstår det där. Och då, jag var i Norge till exempel och så skulle spela in i en studio där. Och vi satt vi där runt datorn och jag hade spelat in låten och sen skulle vi lyssna på det där. Och då hördes ingenting och då sa han, vad i? Och så började han med datorn och trycka på knappar och justera ljudet. Och så sa han bara att det är så himla märkligt, det är som att ingenting funkar här. Och så spelade vi in igen. Och då tror jag det var Daniels Joik vi jobbade med just då. Då sa han att jag skulle fixa, eller jag skulle prova att styra några tangenter så länge, för han skulle gå ner och fixa något kaffe. Och så fort jag rörde tangentbordet så slocknade alltihop. Och så tog jag bort handen och då tändes alltihop igen. Så kom han upp och så sa han, hur gick det? Nej, det slocknar, så när jag rör på den. Nej, sa han, är det sant? Sa han, ja, det slocknar. Och så ville han att jag skulle pröva igen. Och så gjorde jag det. Och då slocknade. Nej, men vad i hel? Han vart ju helt som... Och det vart ju jag också. Och samtidigt så tänker jag i tanken att, men det är ju som vanligt. Det blir alltid något teknikstrul. Men det där var väldigt starkt avtryck att
att den energi jag håller på med, den verkar ju ibland slå ut tekniken och det är väldigt intressant. Så det är någonting som jag har märkt i studior jag har hållit på med. Att det är någonting lurt som händer. Tror du att du är utvald? Det kan jag inte svara på. Men för att ibland så funderar jag på vad är meningen med mig och varför har jag gått igenom det jag har gått igenom? Varför blir folk så berörda av just mig? Hur kan jag ens ha överlevt mycket av de sakerna som har hänt? Så att jag har jättesvårt att riktigt ta i vad jag är, om vi säger så. Men jag har ju märkt att det är någonting som är med mig, för att jag har ju drömt nog enormt mycket sedan jag var liten om väldigt speciella saker och upplevt som väldigt mycket konstiga saker när jag är vaken och mött väldigt speciella människor som har antytt saker om mig, så att listan kan göras lång, så jag vet inte riktigt vad jag är för någonting. Nej. Nej, du berör ju verkligen i alla fall. Ja. Och sen någonstans här, jag har tänkt på det flera gånger, så vad är framgång för någonting? Och det är ju att vara orsaken till lycka i en annan persons liv. Ja. Och det är ju något verkligen som du gör. Mm. Jag har ju märkt, jag mådde väldigt dåligt för en tid sedan. Och då åkte jag upp till Ella då, till min dotter till exempel. Och när jag kom upp dit, då ville jag ju liksom, nu ska jag vara pappa och vi ska liksom ha mysigt och leka och allt det här. Och, men det var som att, det är så konstigt, men på kvällen så när jag skulle lägga mig så kom Ella till mig. Hon gick liksom upp och så kom hon fram och så ville hon ha det här om mig, om det syns i kameran. Ja, ett kors. Mm. Så den ville hon gärna ha. Så då fick hon den. Sen började hon prata om andlighet. Hon började prata om änglar. Hon började till och med att döpa mig på det här sättet. Och sen började hon prata om liksom att det finns någonting. Alltså hon pratade som att hon är jättegammal. Och då fällde jag varit jätteberörd, jag varit väldigt så känslosam, för att där och då förstod jag att hon visste att hennes pappa mådde väldigt dåligt. Och då, när vi är så himla connected, och det blir också återigen en bekräftelse på att det är någonting speciellt som är här, och nu visar det sig genom min dotter. Det är helt fascinerande. Hon hon pratar väldigt mycket med det. Men det som kanske inte alla ser. Nej, jag tror verkligen att det finns. Jag har ju varit extremt skeptisk till allt som inte jag själv kan fatta. Det har varit någonstans min natur att vara det. Mm. Men sen så har det liksom börjat så här. Ju mer man försökt att förstå, ju mer fattar man hur lite man vet. Mm. Från att man var yngre och trodde man visste allt, till att man är nu och förstår att man inte vet något. Och att som sagt, något intresse jag har haft senaste tiden är att försöka läsa på och titta på serier och allt möjligt om rymden, om oändligheten, om svarta hål, maskor och allting. Och allt det där är lite grann, det är energier, allting. Och jag ska bara ta ett exempel som ibland är så riktigt, riktigt häftigt för att försöka förstå det här med energier som är mycket det som vi är. Och det är så mycket energi vi inte kan se, vi inte kan förstå. Men så här, de pratade om att man kan ta ett äpple, ett gäng forskare, stoppa det i en box som det inte kommer ut någon energi och inte kommer in någon energi. Och vad händer med det här äpplet då? Jo, det börjar ruttna. Börjar ruttna, sakta men säkert börjar förmultra. Vad händer sen? Jo, när det ligger en tid sen så börjar bli väldigt varmt, för den här energin försöker hitta ett sätt, det är ju levande energi, försöker hitta något sätt att
ta vägen någonstans, att någonstans bli något annat. Den här är ju också en sökande energi. Mm. Så att det börjar bli extremt varmt. Det börjar till slut när den legat, alltså bra länge, började till och med blixtra. Det börjar komma jätte, det börjar bli hundratals grader i den här lilla boxen av det här äpplet. Mm. Och det häftiga med det är att de här energin, den växlar mellan olika former och försöker hitta sig själv. Och vid ett läge så kan man öppna den här boxen. För att all energi efter ett tag, det finns kanske, vi säger i ett äpple, säger vi bara, så finns det 100 miljarder atomer, säger vi. Mm. Och det här är energier. Och de här flyttar sig på olika sätt och blir massa olika saker. Och allting i universum återupprepar sig. Vilket gör då att du kan till slut öppna den här boxen efter x antal år och du får upp samma mogna äpple som du kan ta en tugga på. Som du för kanske hundratals miljoner år sedan stoppade i den här boxen, som har blivit mögel, som har blivit blixtar, som har blivit, så har du vid ett läge så har du öppnat den och du har hittat samma äpple. Och vad det menas med då, det är att vid det här läget du och jag sitter och pratar just nu, så tror man att någonstans här ute så finns det personer som heter Jon Henrik, som heter Alexander, som sitter vid exakt samma tidpunkt just nu och pratar om exakt samma sak som du och jag pratar om just nu. För att det är 100 miljarder år, det är ingenting i oändligheten. Och samma sak som att det äpplet blev efter 100 miljarder år blev samma äpple, så återupprepa sig allting i universum. Och det här är bara en pytteliten pusselbit i allt, i att du kan kommunicera med din dotter på ett sätt som man inte heller förstår. Att hon förstår saker genom att bara känna din energi, så förstår hon allt vad du är. Mm. Och kan hjälpa dig på ett sätt som, ja, förstår. Ja, jag förstår fullt ut. Jag menar, vi människor, det här är ju inte det enda livet vi har levt. Så är det bara. Det är därför vi också kan drabbas av déjà vu, som det kallas. Just det. Men också få mycket drömmar som man säger, liksom, man inte riktigt förstår. Man brukar säga det också, att födelsemärken till exempel på kroppen, det kan vara skador som man har varit med om i sina tidigare liv. Man kan få ont på platser på kroppen där man kanske också har blivit skadad i sitt tidigare liv. Man kan få sjukdomar och bli sjuk. Och det kan vara liksom långt bak i tiden någon som har blivit sjuk som försöker få kontakt med dig. Så hela tiden, om man ska börja tänka logiska saker. Jag är aldrig sånt där som tänker liksom att det ska finnas svar på allting. Nej. Utan jag tänker alltid på att den alternativa verkligheten. Och desto mer man börjar att tänka så, desto mer får man uppleva också. För jag har ju träffat sådana som är extremt skeptisk till saker och ting, till anledningar och sådär. Men sen när vi har suttit och pratat ett tag och vi kom djupare in i samtal, då visar det sig ändå att vissa saker som de har varit med om har varit andliga. Mm. Och då tänker du bara, ja, det är sagt sant det du säger faktiskt. Det var faktiskt väldigt märkt. Då börjar man liksom tänka om att det kanske inte var så självklart att det var på det eller det sättet. Så att jag tror att många blundar för det. Att ibland är de med om magiska saker. Men hjärnan kopplar inte, så då försöker de hitta en förklaring till att men det var säkert på det sättet. Det var säkert på det sättet. Nej, men tänk om det inte var på det sättet. Nej. Tänk om det var andligt. Mm. Tänk om det var en annan dimension. Ja, som är mycket, just nu. Som en parallell dimension som också visar sig väldigt mycket. Exempelvis Interstellar, för de som har kollat på den. Var också så här. Mm. Allt möjligt. Så tror man seriöst att bara det här tycker jag är helt galet egentligen. Och då kanske folk tycker jag är galen, men det struntar jag i. Jag menar, tror de bara att det finns vi människor på den här jorden? Universum är oändligt stort. Mm. Jag vet att det finns mer där ute. Men vi får inte veta allting. Nej, och det kan vara bara samma sorts frekvenser. Det finns ju frekvenser som vi inte ens kan se eller höra eller känna. Gravitationer. Och vi kan det, men vi har blivit lärd att inte göra det. Ja.
och våran hjärna kanske inte är tillräckligt öppen på vissa saker, och man har blivit impregnerad i andra delar. Manipulerad. Manipulerad, ja. Oh. Bara det här med bara det här med tiden också. Och det är såna här saker som gjort att jag har börjat bli så här att, men jag får återkoppla till det som jag också. Bara för att få någon så här att i svarta hål, över kanten, så är tiden stilla. Och det är så här, men vadå? Allt vi har fått lära oss är att inte tiden kan vara stilla. Jo, den är det där. Bara, okej. Ja, så att, och det där är bara en pytteliten grej av saker som våran hjärna, som är lite smartare än en hund, som vi kanske skulle behöva, alltså man kan inte ens, det är det jag menar också, som du har så himla rätt i, Jon, att med våran kapacitet kan vi aldrig någonsin söka efter att vi ska förstå svaret av världen, svaret av vilka vi är, svaret av allt. Vi kommer aldrig få svaren. Våran hjärna, vi kan inte ens hantera svaren. Nej. Vi kan inte ens, vi ska inte ens egentligen försöka hitta ett svar på allt, för att det finns inget vi kan leta efter som vi ens kommer att kunna förstå. Men vi kan förstå vad det är, men vi behöver inte förstå svaret. Nej. Och det jag tycker är så fint i det här också, det är att vi just pratar om de här sakerna, för att det är ju ett ämne som är lite så här, det är inte så lätt att prata om. Det är väldigt svårt att prata om det, man vet inte heller vem man ska prata med. Så det är väldigt intressant. Du är den första som jag pratar här med. Det är det. Ja, för att jag det är sagt som du säger, att jag har ju, det finns inte många att prata med om det heller. Det finns det, men de kommer oftast inte fram. Och det är för att de kanske trycks lite undan, för att de just vet så mycket. Så att jag är, just att vi pratar om det här, det tycker jag är väldigt stort. Och modigt, om inte annat. Så det finns mycket om att prata om just det här ämnena, att det finns mycket som människan inte vet om, som kommer bli mer och mer synligt. Och många människor kommer att se mer och mer saker som kommer att förändras i världen, och det har de ju redan börjat gjort. Men det gäller också att klara av det som komma skall, kan man säga. Och det är det här jag återkommer till hela tiden, att man ska inte tro på allting som man ser och läser, utan man ska forska lite själv. Det är det jag kan säga. Och det är det jag har gjort. Jag har börjat forska mycket, och men sen har ju mycket saker kommit till mig på olika sätt som det har gjort sedan jag var liten. Så jag har alltid varit den som är lite, hur ska man förklara, jag har inte riktigt vilja placeras in i ett fack, att jag är på det här sättet, att jag ska gå med strömmen, utan jag vill gärna vara lite i en egen lilla värld och ta reda på saker själv om olika saker. Och då har det visat sig att flera än jag är väldigt medvetna om det jag är medveten om. Och då händer det ju oftast, eller det händer att jag får möta sådana människor. Och det är helt otroligt när jag möter sådana människor. För då kan man prata på en nivå där bägge förstår varandra utan att behöva säga för mycket. Och det är väldigt skönt liksom, att jag såg det som hände där, och jag tror att, eller jag vet att det är så där, och de bara, ja jag vet, det är exakt det jag tänker. Istället för att man träffar någon som bara, nej men det har jag ju sett på nyheterna, det är så här. Förstår vad jag menar? Mm. Varför är det så för? Varför är det precis som de säger på nyheterna? Det kan vara en helt annan. Väldigt intressant bara. Vad har gjort att du har hittat andligheten då? Ja, andligheten kom ju som sagt tidigt, och det var ju min osynliga vän, kan man väl säga, som jag pratade med som liten och ansåg var normalt. Men folk sa ju till mig att jag hade så livlig fantasi, och det var ju lite kring, eller man var ledsen när man fick höra det, för det var ju min typ av sätt att kommunicera på, kan man säga. Så den andligheten, den hade jag nog mest för mig själv de senare åren då.
Och det har väl varit, det har varit min bästa vän hela tiden, och prata med det som kanske inte alla förstår och ser. Och det har visat sig att det har väglett mig, och det har berättat för mig saker, och det har hjälpt mig med musik, hur jag ska skapa musik, hur jag ska förmedla saker och ting, hur jag ska prata med människor, vad jag ska säga till människor. Jag får hela tiden någon form av budskap som att du ska säga det här nu, du ska göra det här nu. Och då brukar jag säga liksom, hur ska jag klara det, och vad händer om jag säger så, kommer jag bli utdömd, kommer de att tycka så? Det kommer alltid finnas folk som är skeptiska, det kommer alltid finnas folk som kommer döma dig för det, men det finns också de som lyssnar på dig. Och det har jag haft i tanken hela tiden, att man kan inte få alla människor att lyssna, då ska man göra det jäkligt bra alltså. Men man kan i alla fall få bana väg för det, att det väcks ett intresse av det. Och fler folk börjar liksom ifrågasätta saker. Fler folk börjar ta reda på saker och så vidare. Och det blir liksom en större del av det. Så att man får lite gehör. Så det är väl anledningen för mig. Att den har hela tiden varit med mig. Konstant. Och den största delen som folk ser eller känner. Att det handlar om just det spirituella, det tror jag är just genom min joj. Det är där jag verkligen kan få den här kanalen rätt till människor, där de känner att det är någonting. I och med att man kan inte prata om allting, och då gör jag det genom musikalisk form och toner, frekvenser. Visst var det så att jojken i kyrkan en gång i tiden var förbjuden? Ja, den var. Jojken var ju dödsdömd i, det fanns en lag i 100 år, var den här lagen, att man inte fick jojka. Och det var ju för att de ansåg att det var häxkonst, trolleri, och det gjorde någonting med människor som fick dem att tro på sina egna gudar och vilseledde människor och så vidare. Och det är också intressant. Jag tror att de var rädd, för de märkte som sagt att det var en frekvens som gjorde att människor gjorde förändringar till det positiva och vågade stå emot saker och ting. Så då förbjöd de det, och de brände de spåmännen då, noider kallas det för, och de hade ju den här trolltrumman då som de använde som vägledning och medicinskt syfte och ja, vägvisare för samerna. Och de brändes ju då, de här trollmännen, noiden då, med sina trummor på bål. Och det vart ju som en skrämsel för alla övriga att fortsätta jojka. Så det tystnade i många hem och så. Och jojken var nog bara något man gjorde i hemlighet, kan jag tänka mig. Mm. Så där återigen så kan jag se det här att, för jag var med om att jag skulle jojka i en kyrka för några år sedan bara. Men då fick jag inte det. Aha. Jag fick inte jojka den kyrkan, för det var syndigt att jojka mm-hmm. i den kyrkan. Så den lever lite kvar. Skillnaden är ju att man blir inte dödsdömd. Men själva tanken tycker jag är helt galen faktiskt. Så att ja, jojken var klassades väldigt syndig för. Så att jag börjar med det, jag vet inte. Det är väl. Varför börjar du synda för? Ja. Varför börjar människan synda i övrigt? Ja. Varför börjar du synda? Den där är också väldigt speciell, bara att en koppling där. Att det finns en historia om Jesus som jag tycker är så väldigt stark. Det är så här att Jesus räddade en kvinna från att stenas. Och då så kom han dit och sa, det är okej att ni stenar henne, men den som är fri från synd kastar första stenen. Jag tycker den säger så här väldigt mycket om människan. Så här att vi dömer folk. Liksom. Jag brukar berätta den där grejen när jag har föredrag. När jag jobbar med psykisk ohälsa. Mm. Så berättar jag om en händelse som jag upplevde med, som har med Jesus att göra, och då brukar jag berätta den där. För det är lätt att man glömmer liksom när man dömer folk, och det är nästan som att
man, ja, man dömer ut människor. Och jag tycker man ska vara väldigt försiktig med det, för ingen är ju syndafri, som sagt. Det är nog väldigt svårt att gå igenom livet och vara syndafri. Därför tycker jag det är så viktigt att det ska bli förändring, för att det som har fötts till exempel på sociala medier som jag pratar om, det är hatet, det går nästan hejvilt åt alla håll, mobbing, alla former av utsatthet på alla de här, många av de här sociala kanalerna, och många ungdomar och yngre använder sig av det idag. Och ser ju allt det här, hur vuxna beter sig och vad de skriver och vad de säger. Det blir ju nästan som att det är fritt fram. För det är som att de man föder nästan nästa generation, så att de blir lärd återigen liksom fel beteenden, fel sätt. Och det här är ju jättekonstigt att många av de här sociala plattformarna idag tillåter så himla mycket kränkning och mobbning. Det kan ta månader innan de tar bort saker som kanske skrivs som är väldigt kränkande, om de ens gör det överhuvudtaget. Så där har det utvecklats åt fel håll, om jag får säga det så. Och visst har du plockat bort din Instagram. Och du kör ju inte så mycket sociala medier. Alltså, du har ju din Facebook med hundratusentals liksom, extremt engagerade. Men du... ja, man kan säga att du lägger inte all tid i världen på alla plattformar varje dag. Nej, jag är sämst på det där. Och det har ju med anledningen att jag vill inte vara styrd av sociala medier. Jag menar, det finns en verklighet utanför det. Och det är lätt att människor glömmer det. Alltså, folk får panik om de har telefon borta för länge. Mobilen till exempel. Folk blir nästan stressade. Alltså, jag märker ju själv hur jag har blivit liksom styrd av en telefon. Liksom. Har jag glömt telefonen hemma och jag åker iväg någonstans? Nästan alla tankar går ju till, tänk om någon ringer, tänk om någon söker mig. Så man ser ju vilken kraft. Ja, kontroll egentligen den har. Så jag kan bara tänka mig alla de ungdomarna som har alla de här sociala medierna. Det blir ett beroende. Hur ska de klara sig att ta sig ur alla de här sociala medierna sen? Det kommer inte bli rättaste. Nej. För de lägger ju nästan sitt liv i det. Och det här har jag och mamman till Ella pratat om väldigt mycket. Och vi är väldigt lik där, att vi vill gärna att Ella ska få bestämma själv om hon vill vara med på sociala medier överhuvudtaget. Det är därför vi inte har så mycket bilder på henne och sånt där grejer. För vi vill att det ska vara ett eget val. Och det tycker jag ska vara en självklarhet för alla barn egentligen, att de ska få välja själv. Det är så himla svårt. Det där bara, även nu när hon blir äldre också. För att med största sannolikhet kommer 99% av hennes vänner att vara beroende av sociala medier. För att dennes föräldrar är det. Och de själva är indoktrinerade i det. Ja, det har ju blivit så. Det har blivit så. Så jag menar, man är ju udda om man inte är med, det är det jag menar. Då är man ju nästan utanför. Det riktiga, eller man är i det riktiga livet, man är utanför de personerna som riktiga liv. Alltså för att det är digitalt. Ja, det blir ju så på grund av att det är så himla många som håller på med sociala medier så tidigt. Men jag menar, om vi skulle gå åt andra håll, att fler och fler börjar inte hålla på med sociala medier igen. Och då hade det blivit onormalt att den ena håller på med sociala medier. Förstår vad jag menar? Så man kan vända på det. Så jag menar, det finns antingen eller. Och jag säger inte att alla ska behöva sluta med sociala medier bara för det. Utan det är ett eget val. Men jag säger bara det att jag tror att man kan för hälsoskäl dra ner på det. Verkligen. Jag tänkte på en sak. Jag skulle vilja höra bara så här, för jag tycker den är så otroligt vacker. Daniels Jojk. Kan du berätta hur den låten kom till? Daniels Jojk. Ja, han gick bort som sagt. Och det var ju fruktansvärt jobbigt. Var det din bästa vän eller var det en av närmsta? Eller? Jag brukar kalla han som min lillebror.
Men det var så många som dog under de här åren, en efter en, så att sorgen varit enorm, så att jag själv gick ju i självmordstankar och sådär väldigt tidigt också. Och sen när man började mista vänner och sen när Daniel gick bort, då var den här känslan lite för stark av att vilja ge upp mitt liv. I och med att jag redan hade det i bakhuvudet liksom, baktanken, eller i tankarna liksom. Så när han gick bort så åkte jag till hans stuga som han hade i Ljungdalen. En jättefin stuga som han hade uppe på backe där. Och jag kommer ihåg att jag var frustrerad och arg, och jag undrar vad min mening var liksom, helt enkelt. För när man mister så många och man själv står kvar, det blir lite som man känner, vad har jag för rätt? Vad har jag för rätt att liksom vara kvar här? Och varför har ni liksom gått iväg och så vidare? Och sen i och med utsattheten för olika slag, så känner jag också extra starkt liksom att, vad gör jag här liksom? Men i alla fall, så när jag satt där på bron, så kom ju den här ljusskenet som har kommit i mitt liv ett antal gånger. Men den här gången var det så pass stark så det gick verkligen inte att blunda för det. Himlen lyste upp precis som min cirkel där jag satt. Det strålade ner olika färger. Det var som att jag befann mig i någon hallucinationstillstånd, men ändå inte. Allt var bara magi. Och så började det höras en melodi in i min skalle. Jojken brukar komma som en melodi i min skalle, eller en känsla, eller en upplevelse. Och den här melodin vill inte släppa mig, så jag först trodde jag liksom att den var så stark och den ville liksom inte släppa. Ibland har jag liksom kunnat ta bort den i huvudet. Men den här gången så satt den om och om igen, gick den här melodin, tills jag liksom accepterade att ta emot den. Och den var så vacker, den här melodin. Otroligt vacker. Och den gav mig sån tröst och sån styrka och sånt ljus. Och jag satte mig på skoten efter och körde ner hemåt. Storma in i mitt hus och satte mig i piano och så började spela den här melodin. Och spelade in den. Och då förstod jag ju att den här melodin skulle jag ge till folket. Och det är en del av himlen. Den del av Daniel. Den del av den här verkligheten som jag har haft med mig hela tiden. Av andlighet och spiritualitet. Så den melodin bekräftar att det finns något större. Någonting mycket större. Och du ska ge det till människor. Och ge dem den här hoppet. Att ingen ska vara rädd för döden. Ingen ska vara rädd för, allting kommer lösa sig, allting kommer bli bra, och de som lämnar finns där ändå och ni kommer mötas igen. Det var typ så jag kände när jag jojkade, och att Daniel var extremt närvarande. Och den jojken vart ju viral. De vart ju väldigt omtyckt och många kände saker och ting, och mm. Så att Daniel hade ju rätt där. Ja, alltså vilken, jag måste bara säga, alltså vilken bland det vackraste jag någonsin hört. Så otroligt vacker liksom, historia. Ja, en verklighet. Den har ju bärt mig liksom. Och så varje gång jag är rädd idag, varje gång jag mår dåligt, varje gång jag känner skam eller att jag gjort någonting fel, eller jag har blivit otroligt känslig själ idag, så hör jag den där melodin. Och så det blir som att, men låt mig liksom, nu vill jag känna att jag har varit lite dum eller något sådär. Och då kommer melodin som, nej men det, jag är här oavsett så kommer jag vara här. Och då allting kommer att lösa sig, allting kommer att bli bra, och det är fantastiskt där. Mm. Vad tror du då? Vad skulle du önska att du, vilken väg skulle du önska att du tog härifrån? Nu idag?
Ja, alltså härifrån ditt liv du är nu, om du skulle kolla tillbaka på livet om 50 år, vilken väg önskar du att du tog härifrån? Ja, jag önskar ju, om du menar om det som har hänt i mitt liv, det som har varit, om du tänker på det, jag önskar att jag idag fick leva i frihet, alltså lugn och i kärlek, godhet och ljus, och att jag är förlåten, men också att de som har gjort mig illa är förlåten. Och att nu handlar det om att förändras, eller förändra livet för människor, och göra världen till en bättre plats. Och att jag har fått gjort ett avtryck innan mitt liv är slut, och att Ella får leva i den här vackra världen som jag drömmer om att den ska bli. Det är så jag tänker. Och alla andra barn. Det är fint att höra. Jag vet ju också att du har ju verkligen hjälpt många människor också som har haft det väldigt tufft. Bland annat, ser det kvinnor, är det något som du har varit väldigt så engagerad i, som varit utsatta för misshandel och till och med hjälpt dem att gömma sig? Jo, det är en stor del av mig också. Jag kör ju motorcykel och är med i en organisation som heter Orange Day MC. Det är ett stort, vad ska man säga, vi är motorcyklar som kör mot kvinnovåld och så vidare. Och det är också ett ämne som är väldigt stort idag, som man måste kämpa med och jobba med. Och det tycker jag också är helt sjukt att man måste jobba med någonting som är så hur ska man uttrycka det, att man måste jobba med någonting som är så självklart att det inte ska vara här i världen. Men det är ju det. Så himla mycket våld och orättvisor, och de behandlar ju på många ställen kvinnor väldigt illa. Så därför så känner jag också att det är en väldigt viktig grej som jag tycker alla människor borde stötta och försöka förändra liksom. Men ändå så finns det motstånd i det. Det är helt otroligt. Att, ja, jag kan inte förstå det. Men det visar ju på att något måste göras. Så är det ju. Så jag jobbar med det också. Och berätta lite grann framtiden. Vad tror du, vad är planerna för det här året? Oj, vad svårt. Jag försöker bara leva dag för dag. Och jag tackar varje dag för att jag får vara här, och för att jag får andas, och för att jag får vakna på morgonen. Gör du det? Så, gör du sådana tacksamhetsövningar, ja, varje dag? Ja, fantastiskt. Både morgon och kväll. På kvällen brukar jag be väldigt mycket, och på morgonen så brukar jag tänka att låt den här dagen bli bra, låt ljuset finnas med mig och min familj och mina nära och kära. Så att det är väl, jag har svårt att säga vad jag tänker om framtiden, utan jag bara tackar hela tiden, dag för dag för dag för dag. Men drömmar kan jag ju ha, såklart. Och drömmar, det är ju det att jag drömmer om att det kommer bli ljust i livet och att det kommer bli bra allting, att man håller sig frisk och att man får en trygg framtid helt enkelt. Det är det jag tänker. Spännande att höra på dina rutiner där också. Så att för tacksamhet är ju verkligen också en nyckel till ondskan. Och nyckel till girighet och alla de här sakerna. Att vara tacksam för det man har. Är det, så du lägger tid på morgonen på det. Är det när du vaknar direkt, eller? Ja, oftast när jag vaknar direkt. Ja.
Och då säger du de här sakerna då, att du är tacksam för, du önskar dig en bra dag med ljus och kärlek till din familj, dina nära, och att det ska bli en fin dag helt enkelt. Mm, precis. Det är väl något som har blivit bara för att jag har ju sett att det kan hända vad som helst i livet. Och det är därför jag menar att när man har förlorat många nära och kära på olika sätt, då lär man sig också att man kan mista när som helst. Mm. Därför tycker jag det är så viktigt, i alla fall för min del, att tacka för det man har och det man får och det man får uppleva i livet. Och de man har nära idag. Så även mina fiender kan jag liksom tänka på och ge ljus. Det är så jag funkar. Jag vill aldrig döma någon. För då kan jag lika gärna liksom döma mig själv, för jag har ju också gjort dumma saker. Därför känner jag bara att förlåtelse är vägen framåt. Ja, det är förlåtelse så bra, så viktigt alltså. Ja, det är folk dålig på. Förlåt. Nej, men alltså det är ju så här, jag hade ju en person som startade ett företag förut 12-13 år sedan, som köpte och sålde, jämförde mobilabonnemang, och då hade vi ett lager med telefoner. Då var det en kille som jag tog in då, som snodde hela lagret med telefonerna. Alltså snodde telefoner för 300-400 000. Oj. Och vi var ju nära att gå i konkurs tack vare det. Och då så kände jag, och han gick runt och skröt om att han hade också blåst mig och gjort det liksom. Och jag kände det, att det var en väldigt fin person. Jag kände det. Men sen efter det så kände jag sånt otroligt hat. Alltså i flera år efter. Jag kände sånt hat, och till en dag jag hörde en historia om Nelson Mandela. Och det var att han satt ju 27 år i fängelse. Och sen så väldigt många gånger så torterades han, han blev slagen. De tog ut han till öknen, han fick gräva sin egen grav i ett tillfälle. Han fick lägga sig där, och de här fångvakterna stod och pissade på honom, och han fick liksom skendö. De tog in honom och behandlade honom jättedåligt. Sen 27 år senare blev han Sydafrikas president. Och på banketten när han skulle tillträda, så var det en person som sa till honom så här: men du Nelson, hur kommer det sig att de här, så här är ju fångvaktarna som har hållit dig fången, hur kommer det sig att de sitter längst fram, flera av dem? Och då sa han att om inte de hade suttit längst fram, så hade jag fortfarande varit kvar i fängelset. Och när jag hörde den, när jag tänkt på den här personen, när jag gått upp och liksom kissat på nätterna, när jag stod och gjorde någon yoga där jag kände att nu ska jag vara i mitt absoluta lugn, så kände en aggression att jag hatade honom. Då var det första jag gjorde när jag hörde den, och ringa honom och säga att allt är lugnt. Jag förstår att du inte visste bättre just då. Och sen avslutar jag allt med att finns det något jag kan hjälpa dig med, så hjälper jag gärna. Liksom. Och i och med det så släpptes hela min sten. Precis det jag tänkte säga, att det måste ju ha gjort någonting väldigt mycket med dig personligen också, att det måste ha släppt. Och precis det du sa där, jag förstår det. Släppte allt hat bara. Det var som att jag blev fri från mig själv. Ja. Helt sjukt. Ja, det finns ju människor jag också inte riktigt har tyckt om och på det här sättet och känt väldigt mycket agg mot, som har gjort mig fel i livet, mycket mycket fel saker och ting. Och sen när jag har berättat för nära liksom om det här, då har de liksom tittat konstigt på mig, men hur fan kan du liksom förlåta sånt, och hur kan du säga så och så här? Det säger mig, men jag mår inte bättre av det, att gå runt och hata den här personen. Jag blir sjuk av att gå och hata den här personen. Det påverkar mig, det påverkar mitt liv. Och när jag började förlåta och säga, kanske inte till personen fysiskt sett förlåta, men säger det inom mig, då börjar jag bli mer och mer ren. Jag börjar bli mer, alltså det släpps, och jag kan liksom ändra fokus. Jag kan inte gå och hata någon i 20 år liksom. Det är väldigt onödigt av sitt liv. Istället gå och älska någon i 20 år skulle jag hellre göra. Som så att det, ja. Och jag måste önska dig lycka till också. Det är ju Melodifestivalen på lördag, finalen. Ja. Hur känns det? Ja, men det känns väldigt bra. Alltså de killarna som jag ska köra den här låten med, de är helt fantastiska. Och
det är väldigt annorlunda nu, för jag brukar ju oftast vara själv på Melloscenen. Men nu är vi ett team och vi gör det här tillsammans, och det blir min sista gång i Melodifestivalen i mitt liv, vilket gör också extra speciellt för mig. Och det som egentligen gör att jag är väldigt trygg i det, det är för att den handlar om Ella. Mm. Och jag vet liksom att så länge jag vet att Ella är där framför tvn och ser, och hon kommer älska mig oavsett hur det går, då skiter jag i resten. Så känns det lite grann. Where och då, you are. Ja, där du är. Så vi gör det tillsammans, jag och Ella. Fantastiskt. Mm. Otroligt. Ja, vi ska ju få lyssna på den här när vi avslutar allt. Men jag tycker att den är helt fantastisk, och verkligen önskar dig all lycka med den. Och kul att se, nästan så att jag skulle vilja ha en kamera och se Ella här när hon kollar på dig. Ja. När du står där och man säger pappa, pappa. Ja, hon är helt otrolig, hon dansar ju när jag sjunger. Så det. Ja, det är magiskt. Men du, och jag måste säga också så här, vilket otroligt avsnitt det blev. Jag är så jätteglad att det tog dig tid, och bara så här otroligt då att kunna få dela den här stunden med dig och prata liksom. Det har betytt jättemycket. Och det är det som är så skönt, att man behöver inte prata om något specifikt ämne, utan här kan man liksom färdas iväg i olika saker. Ja, men det var verkligen skithäftigt. Jag visste inte heller. Jag hade ju en struktur som inte alls följde, vilket är ju fantastiskt. men det blev ju väldigt bra. Och det är ju också så här, det är svårt att ibland att komma in på djupet på frågor. Det är också svårt. Men det blev en kul dans liksom. Jag vill tacka så mycket för att jag har fått vara med, och det var jättefint att få prata med dig. Men också till alla lyssnare där ute. Det känns så varmt och fint att det är så många som vill lyssna på det här också. Och det finns så mycket vi människor kan förändra om vi hjälps åt. Och det är liksom nyckeln framåt. Att stå starkt tillsammans och kämpa. Och sen träna på förlåtelse och ge mer kärlek, skulle jag vilja säga. Ett stort, stort tack att du var med, Jon Henrik Fjällgren. Tack.